Mackan, eller ska vi döpa om dig till Zorro? Du får börja med att berätta om din straff. Ja, nej, kör Mackan. Det är bäst så. Nej, det är inte så mycket att säga. Lillebrorsan har lärt mig och tagit efter så. Och sen blev det ett mål under ordinarie tid också. Kan du berätta om det? Ja, till och med Löse går in idag. Det är skönt. Jag tror att den är på en Visbyback på knät och trillar in mellan benen. Men efter det tar vi momentum i matchen, så det är skönt. Ja, vad säger du om insatsen? Arbetsseger? Jag tycker det är riktigt bra. Vi börjar väl, det är lite segt i första perioden tycker jag, men vi håller oss på rätt sida och tar inga dumma utvisningar. Det blir lite tungt när man har haft en resa i buggarna, men det känns riktigt bra. Det är riktigt bra krigarinsats idag faktiskt. Formen verkar ruskigt bra för hela laget och kanske inte minst för dig. Var det typ femte, sjätte matchen i rad du gjorde mål nu? Ja, jag vet inte vad. Det börjar trilla in lite pucka. Det är skönt det, men det är skönt att veta att vårt jobb lönar sig. Så säger man. Hur tyckte du att det kändes idag? För egen del känns det jättebra. Det hjälper ju väldigt mycket också när laget spelar som vi gör. Det är en fantastiskt bra match genom 65 minuter blir det. Så att, jättestabilt idag. Straffläggning fick avgöra. Hur är det som målvakt? Ja, vi har haft oflytt två gånger tidigare i år. Så det var skönt att kunna ta hem den. Så jag fick nästan inte ingripa. Den första gick in och sen missade de två på egen hand. I princip strulade bort det. Men det var riktigt skönt att komma iväg med två poäng idag. Ärligt nu, hur bra koll har du på tabellen? Vi börjar faktiskt smyga oss närmare och närmare en allettan plats. Ja, det är jättekul att man kan blicka uppåt istället för att kolla om man hamnar i bottenträsket. Så det är självklart jättekul. Så att, vi försöker bara ta en fight i taget här och se hur långt det bär. Nu är det Väsby nästa match. Blev torsk senast. Revansch utgröva där? Ja, verkligen revansch där. Det är bra i Väsby, men har väl haft det lite tungt här på slutet. Så att spela som vi gör idag så har vi alla chanser att ta tre poäng där. Det är otroligt starkt att komma hit och ta två poäng som du säger. Och jag tycker vi är värda dem också. Vi slet som djur idag och det gav utdelning till slut. Vad säger du om matchen? Det var ganska jämnt. Ja, det var jämnt. Vi gör det vi ska göra helt enkelt. Spela tajt, hårt och alla jobbar tillsammans. Så det är kul att se. Nu är det match igen redan på söndag. Tidig hemresa imorgon. Hur svårt blir det att ladda om? Nej, efter en vinst det är inga konstigheter. Vi har bra energi och killarna känner sig pigga och sådär. Så att checkar vi lite gott här nu och sover och sådär. Och så kommer vi ladda det till tänderna. Hur mycket tittar ni på tabellen? Nu börjar det faktiskt avståndet krympa upp till allettan plats. Själv, jag kollar inte så mycket på tabellen faktiskt, utan jag tar en match i taget helt enkelt och det är det jag gör helt enkelt. Tabellen, det visar till slut alltså, när vi har spelat färdigt hur bra vi har gjort det och sådär. Så att det kommer sen, utan en match i taget, det är en gammal klyscha, men så är det i mitt fall i alla fall. Vi får gå ut och käka något gott nu med grabbarna, försöka ha lite kul, får inte glömma att ha det också, det är jävligt viktigt. Framförallt när vi har så bra stämning i laget som vi har. Så sen hem, träna sent på lördag kväll, kanske ta någon skön promenad med grabbarna på söndag morgon innan matchen där, krossa Väsby efter det.